Hoppsan Kerstin, då är det dags för Feed the Beast igen. Och jag tycker vi fortsätter med vårt lilla ME-system. Så då ska vi se. Jag lyckades flytta på alla de här. Alla barrels som var här. Och alla som var här. Den jag gjorde var att jag tog en sån här chassi och en extractor. Och så satte jag extractorn på den pryl som jag ville dra ut allting ifrån. Och så åkte det in i ME-systemet. Kanske finns någonting kvar vi kan visa på. Nej, jag verkar visst ha varit väldigt flitig. Det var olyckligt. Kanske finns någonting här inne. Ja, här finns lite. Det jag gjorde var, tog den här och satte den där och ploppade in extraktorn och då åkte allting iväg. Och så åkte det in i luckan. Alltså, tom. Så gjorde jag på allting. Och då fick vi den här. Full med prylar. Sen var det jättemånga som var snälla nog och påpekade att det fanns en cool mod som hette extra någonting. Extra cells heter den. Och här, mina damer och herrar, fanns det som jag frågade efter förut, de här 1 miljon storage. Men de tar ju bara 63 types, så att jag vet inte riktigt om man behöver så här stora. Det skulle man ha om man har sjukt mycket kobbel eller några sådana saker. För jag menar, 1 miljon bytes, det är ju groteskt mycket. Men vi ska bygga en sån sen i alla fall. Men det jag däremot upptäckte var ju att den här modden gör att vi kan använda fluids i ME-systemet. Vilket gör ME-systemet till kanske den absolut bästa lösningen. Vilket är tyvärr kanske lite tråkigt också. Men nu är det så. Så det jag gjorde. Oops. Sorry. För då byggde jag en sån. Så nu har vi lite fluid här inne. Och det är ju coolt. Seed oils. 1 kilobyte. Jaha, vilken tur. Aha. Vilken. Eller ja. Vi gör så. Så. Jag vill inte störa honom. Men. Så. Jo. Men jag får inte till det här. Den här dumma honungen här. Jag verkar inte riktigt vilja. Vi har en extractor. Som hämtar honungen. Men av någon anledning så vill den inte åka in här. Honey. Så att den borde, för här har vi en fluid interface. Det vill säga alla vätskor som åker in i den interfacen åker in i den här kabeln och in i ME-systemet. Och det funkar ju med seed oil. Jag får inte den funka med honey. Vilket är väldigt märkligt. Så är det bara seed oil som kommer åka här. Det kommer ingen honey. Jag hatar när jag använder den där. För den här ska ju klara. För att jag har en här. Den. 64K fluid storage. Och då har en av 5 fluid types. Kan det vara att den här inte klarar av att ta emot flera? Varför skulle du inte göra det? Oh! Titta! Ett ME-interface.
Fluid interface. Vad kan jag göra med det då? Up, empty. Down, empty. Ja, det är de olika ingångarna. Okej, okay, om vi tar bort den där då. Då borde det fyllas på lite här. Ja, titta. Seed oil. Up, seed oil. Men varför fyller den inte på här då? Honey 7122. 7120. Honey. Honey. Why? Jag fattar inte. För jag skulle vilja... Ska vi försöka få in mobbessens där då? Gud, kul. Ska vi prova det? Om vi tar mobbessens istället. Gooba, bla bla. Steam. Resin. Jet fuel. Creosote. Bla, bla, bla. Fish oil, custard, heavy water. Du, det finns en hel del olika vätskor i detta spel. Vodka. Seed oil. Ah! Det fanns en till honey. Nu ska vi se. Honey name. Har det hjälpt någonting? Kan det komma en... Nej, ingenting. Ingen honung. Ingenting. Nope. Hep. Ja. Vi kör lite mobbessens istället då. Nej, nu. Varför åker ni inte in i mackapären? Oops, gjorde den visst. Okej. Det tog en liten stund bara. Lite lagg där bara. Nej, inte lagg, men alltså, ja, ni förstår vad jag menar. Så, nu. Okej, okay, det var ju bra att veta. Så den första honey är fel. Det ska vara den där, honey.name. Då funkar det. Coolt. Okej. Då ska vi bara ha en till fluid extract. Nej, en basic fluid. En sån ska vi ha. Logistic Fluid Basic Pipe. Coolt. Så sätter vi den där. Så tar vi en guld. Sätter där. Och sen så tar vi och klickar här tills det står... Upp, där var den. Mob Essence. Och då behöver jag en... Inte en provider, jag behöver en extractor. Har jag bara en? Ja, jag har bara en och den sitter här nu. Okej, då går vi upp och gör en till. Vad har vi här för något? Supplier. Och vad har vi där nere? Basic logistic pipe. Det borde vara en extractor längst ner. Nej, det är en provider pipe. Okej. Okay. Det ska vi inte ha. Vad har vi här uppe då? Ah, här har vi massa. Där måste vara en extractor, va? Japp. Ska vi låna den då? Nej, vi ska inte förstöra. Det går så fort att gå upp och bygga en. Det går så fort att ta sig till basen. Så, och där har vi den till exempel. Basic pipe skulle vi inte ha, utan vi ska ha en. Logistic. Så, och då ska vi ha en. Provider request
extractor. Synd att det inte finns en super extractor. Extractor pipe. Okej, den vill ha insertion pipes. Varför ska det vara så knepigt? Hela tiden. En, två. Oh, jag hade bara två stycken. Insertion pipe. Menar ni att jag inte har några flaskor? Tjena. Gena, det är något helt annat. Tjena. Oh, jag hann inte. Förlåt mig, Jinx. Var inte meningen att vara så oförskämd. Nu ska vi se. Vad skulle vi ha? Vi skulle ha såna där glass. Ah, vi kan göra det av såna. Nu gör vi det. Så. Och hur många behövde vi? Fyra såklart. Ja, men nu har vi några till. Så. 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 Ja, men jag har inte den där heller. Vad är det här? Jag är säker på att jag hade sådana där. Men. Inte hade jag det. Så. Tycker den ser lite annorlunda ut. Men. Kan det inte göra det. Kom igen, spring då. Och då ska vi se här. Extractor pipe måste vi då ha här. Nu tog jag ju bort själva. Ah, ja. Vad ont om plats det var här. Så, tar vi den där. Oj, fastnade jag. Så, och så gör vi. Hörrupp, var är du? Där. Så, it works. Oh my god. Behöver jag två till sådana bara. För att flätta ihop det. För de här. Jag vet. Det går väl att använda till någonting kanske. Oh, vi har honey. Mob essence. Och seed oil. Perfekt. Vad är det här då? Lägga i och ur. Kan jag använda hinkar där kanske? Amount. En kilo bucket. Jag kan ha vad kan jag ha? Om jag har ett kilo bucket på 50, oj, jag kan ha mycket mest. Men det kan vara bra att göra en till sån där så kan vi ha massor. Ett kilo, 22 bucket där, 136 bucket där. Okej. Okay. Och här har vi ett gäng tomma 64K-driver. Och här har vi massor också. För ser ni, det är ju antalet som tar slut fortare än själva... Ja, den där var i och för sig full. Än själva bytesen. Så att de här miljonbytarna är inte tusen om de verkligen behövs. Om man tänker efter. 63... 40, 63, så att ser du, de blir ju typesen som tar slut fortare än innehållet, så att, ja, vi får se. Vi får se vad vi kommer att behöva i framtiden. Perfekt. Och så kan vi fylla på här med drives. Och på den här sidan ska vi fylla på med såna interfaces så att vi kan begära saker ur vissa maskiner. Oj, sorry. Måste ta och dricka ett vatten.
Så. Och då kan vi börja ta bort de här tankarna, för de var bara stora och fula. Även om de är rätt coola på sitt sätt. Jo, då ska vi se. Då ska vi börja fundera på vad vi ska ha för maskiner. För här har vi ju en pryl som gör... Det där var inget bra. För att den här har ingenstans att lägga diamanterna. För att den... Ups. Den gör en sort. Vi ska inte sortera längre, utan vi ska göra extract. Så då får vi ta en... Det är inte 8 stycken. En sån räcker. Kommer den till den eller kommer den till den? Eller kommer den till den där? Jag har så många väskor nu att hålla reda på. Vad är det jag letar efter? En extractor. Där. Så, och så sätter vi den där. Så, och då ska den börja dra ut de här diamanterna. Och det gjorde den där. Schwink. Bra. Då är det väl likadant på allihopa då kanske. Ja, den där. Japp. Det måste vara en extractor här också. Vänder du? Varför var det bara... Ah, så, okej. Okay. Extractor. Den ska vi ha. Och den ska vi ha. Och då är det... Nej, var hamnar de någonstans? Kom igen då. Plopp! Där, plopp. Och plopp. Det var ganska bra. Då lägger vi en extractor module där istället. Vad har vi här? Den där verkar funka på något konstigt vis. Och här blir det fel också. Då tar vi bort den där. Därför att quicksort, det kanske ni redan vet, men den skickar bara det som finns i inventoriet om det finns en annanstans som vill ha den. Och default gateway räknas inte som en sån. Så därför så fastnade de grejerna. För förut så hade jag en supplier som drog, som sa att jag vill ha sådana här. Och då skickade den. Då funkade det. Men nu gör den inte det längre. Så det vi måste göra nu är att göra en extract istället. Det vill säga att ta den och skicka ut den i systemet. Och när någonting skickar ut någonting i systemet och det finns ingen som vill ha prylen, då hamnar den på default gateway. Och den som vi alla vet är ju här borta. Den där. Item sync. Default root heter det visst, inte gateway. Default root. Så att allting som åker in i nätverket som inte har någonstans att vara hamnar här. Det vill säga in i MS-systemet. Så där kommer de. Så det är bra. Toppen. Då ska vi... Frågan är om vi ska använda den där. Ja, det ska vi. Då ska vi ha inte en quicksort, utan vi ska ha en extractor. Men då har vi ingen. Nope. Jag tror att jag har det här i den här lilla väskan. Ja. Där. Så. Nej, fel. Verktyg. Extractor. Vi behöver inte använda en MK3 för den är alldeles för snabb. För ni ser att de här är ju så långsamma på att skapa. Så att den hinner ju fatt. Så att här räcker det med att ha en etta. Men den är helt vanlig. Det vi däremot ska göra här. Är de där. Diamond Essence. Magical Crops. Och då hämtar vi lite sådana. Vi hämtar
en stycken, eller måste jag ha 9 stycken kanske? 8 stycken är vi behöver. Jag vet inte om vi behöver 8, men vi tar det i alla fall. Så, därför att om vi tar 8 stycken sådana och sätter i en ring, så blir det en diamant. Ah! Det går inte att göra så. Därför item sink. Fungerar bara så att om de här skulle hamna i det här systemet, då kommer den hamna här. Den säger inte aktivt att den vill ha. Så då behöver vi istället en supplier pipe. Okej. Okay. Har vi en sån då? Extractor, quicksort, provider. No. We do not. Finns det supplier? Finns det en passiv, den ska vi inte ha, för den är inte aktiv. Det vill säga, nej, det är klart, det står ju passiv. Den kommer inte aktivt tala om att den vill ha saker, utan den bara, om det dyker upp på nätverket, så då kommer den hamna där. Det där var ju pissigt. Det var ju pissigt. Jag vill ju inte ha en passiv supply. Jag vill ha en aktiv. Det finns inte alltså. Logistik. Det var ju rackars. Vad är det här för någonting? Power provider, T, ja, men det skiter vi, det ska vi inte ha. Hopp, då får vi hitta på något annat. Polymorphic items, ja, men det är inte item sync vi ska ha. Enchantment sync, or, nej. Nope. Gud, så dumt. Betyder att jag måste... Hur gör vi då? Hur gör vi då? Då får vi använda vanliga supplier pipes då. Har vi såna här då? Logistic chassis. Här har vi. Om vi då tar en supplier. Nej, så kan man inte göra. Supplier pipe där. Och så tar vi bort item sync modulen. Och sen så tar vi en guldmäck och slänger där. Och då talar vi om items to keep stocked. Om vi då tar... skitpiss på en pinne. Var har vi den där? Om vi då tar essence. 8 stycken. Eller måste vi ha 16 stycken, tror jag. Det finns risk för det. Så. Och så går vi in och tittar på den där. Och så säger vi. Vi provar med 8 först. Får vi se vad som händer. Och 8 stycken sådana. Ska alltid finnas i den här maskinen. Och det gör det ju nu. Därför så kommer det här inte att göra någonting. Nej. Det händer ju ingenting. Okej. Okay. Så då tar vi 16 istället. Då var det 7. Hur tänkte du nu? Så. Och då borde ni ju ta 8 till här.
Där kom de. Precis, och då blir det en diamant. Efter en liten lång stund. Den här workbenchen är ingen bra. Vi ska egentligen använda de här som går på ström. Jag vet inte riktigt vad de heter. Och då borde extraktorn ta bort den. Precis. Och då kommer det 16 nya. Blank. Ja, det är lysande. Det fungerar. Bra. Vi fick, i och med att det inte finns supplier modules, vilket är jättekonstigt. Jag fattar faktiskt inte riktigt varför inte gör det. Så var man tvungen att göra ett lite abrovink. Men det kan vi leva med. Vad har vi här då? Ja, vi har frame housing. Ingenting. Ingenting. Fertilizer. Okej, då gör vi så här. Fertilizer. Om... Först tar vi och requestar fert. Oops. Vi tar 8 stycken. Så. Då borde den här se till att det blir såna. Och då hamnar det här förhoppningsvis. Efter att den här mackapären har fått 2 salt och en apatit. Har fått den nu? Ja, bra. Då gör vi så här. Då ska vi ha ett interface. Har vi det? Ja, vi har 2 stycken till och med. Så. Vi kanske kan ta och dumpa lite prylar som vi inte behöver just nu. Den där behövs inte. Så kan vi ta och öppna logistic pipes och dumpa lite grejer. Och så får vi se vad vi behöver sen. Så. Jo. Då ska vi nämligen göra så här. För att här i har vi då inga... Vad är vi håller på med? Vi håller på med fertilizer, svarar jag. Ser du på din tom? Bra. Då sätter vi... Ska vi sätta den bredvid eller ska vi ha ett mellanrum? Sätter vi den bredvid så kommer alla de här sladdarna gå in i varandra. Men annars så måste jag ha... Ja, vi gör sådär, vi sätter dem... Vi gör sådär. Ja, vi provar. Jo, och då ska vi ha en provider pipe. Nej, en supplier pipe ska vi ha. Så. Finns det olika sådana? Supply. Nej, det verkar bara finnas en sorts. Bra. Ja, eller dåligt, eller hur man nu ska se det. Så. För då talar vi om för den här. Att den här ska se till att det alltid finns men hallå, hur jobbigt inte att sitta och klicka så här eftersom jag vill ha mer än en stack, men vi börjar med en stack bara för att så. Den här ska se till att det alltid finns en stack med fertilizers i det här MS-systemet. Och då börjar den fixa det. Och så borde den stanna på 64. Poink! Nej, Hallå, hur tänkte du nu? Ja, just det. Så här blir det på grund av laggen. Fast alltså inte serverlagg, utan det som händer är... Den här... Nej, supplierpipen där borta tittar i inventoriet och ser att okej, det är tomt. Vi behöver 64. Då talar de om för den här. Skapa massor av
fertilizers. Dock så säger den ju inte 64 stycken av någon konstig anledning. Utan den säger bara producera. Och så börjar den här skicka. Och när den har fått 64 här, då säger den här, stopp, nu vill jag inte ha fler. Och då slutar den att producera där borta. Problemet är ju bara att det ligger, åker fortfarande sådana där i systemet. Så därför när 64 kommer fram, den här säger stopp, då ligger ju redan ja, typ 16 stycken i röret och på väg hit. Och de åker också in här innan stoppet sker. Och därför blev det då 80 stycken. Men det är skitsamma, det får vi leva med. Däremot skulle jag vilja att det fanns ett bättre sätt att få de här mera. För att säg att jag vill ha två stackar. Man måste sitta och klicka så här med ett i taget. Det är skitirriterande. Men man kan ju inte få allting. Nej, det var max. Två stack var max. Irriterande. Så. Och det är bra. Och då vet vi till exempel att då kan vi få, då har vi alltid två stack fertilizers i systemet. Plus lite moms då. Lite till. Vad har vi mer här? Vi har de där jobbar på för fullt och de där skiter i. Så, är det något annat som vi behöver skapa som vi alltid har slut på? Det vet jag inte. Men när det dyker upp så har vi då en supply pipe där vi kan tala om att vi behöver det. Jag kan faktiskt inte komma ihåg någon eller komma på någon bygg någonting som vi craftar men som vi alltid har slut på. Det känns som att det är någonting för att jag vet att jag svär över att saker och ting tar slut. Det kan jag fundera på. Och sen så kikar vi på det i nästa avsnitt. Så får vi se vad nästa avsnitt ska innehålla. Kan bli vad som helst. Så att, ja, lämna ett förslag. Det är något speciellt vi ser. Annars hittar jag på någonting. Och så ses vi i nästa avsnitt. Tjena hej! Tja, tillbaka lite snabbt. Det verkar vara så att de här supply pipes är inte så jäkla bra i det här till i det här användningsområdet därför att det den gör är att den skickar bara runt, den skapar inga nya, för nu vet den att den finns fertilizers i ME-systemet, så tar den ut några, skickar runt dem och sen tillbaks för att fylla upp till 127 som jag skrev här. Nej, fel knapp. Så att det här funkar inget bra. Jag får nog hitta på en annan lösning då. Trist. Och då måste jag väl använda de här redstone plupparna som gör att när det finns så här mycket i systemet så skickar ut en redstone signal och så stannar maskinen. Men jag hoppas att jag ska slippa det därför att jag har ju inga ME här borta så jag kan inte sätta fast den här redstone signalsmoka på gängen. Jag hade verkligen önskat att det fungerade. Men det gjorde det inte. Det betyder att jag måste... Ja, även då ska det vara. Jag löser det. Men så var det. Ha det bra. Tja!